tänkte jag förklara hur man säger har på franska. Har är ett av de absolut vanligaste verben. Men det som är kruxigt i franskan är att det är oregelbundet. Så att man måste lära sig varje form för sig. Och jag kommer ge några tips hur man ska komma ihåg har. Det som är väldigt bra är att alla börjar på A i början utom ett. Det börjar på A här. Det här är grundformen. Då säger man avoir. Avoir. Så uttalet här blir oa. Avoir. Och det här betyder alltså att ha. Men om ni ska säga det i nutid, då säger ni ju inte jag har en hund. Utan ni säger jag har en hund. Och när ni säger jag har så böjer ni det alltså i nutid. Och då måste ni kunna alla personer. Här är det lite kruxigt. Därför att avoir, A är en vokal. Vanligtvis så säger ni så här på jag-formen. Je, det är jag. Men nu tycker fransmännen inte om, de tycker inte att det blir någon bra flow om man ska säga, för att det här är nämligen jag-formen av har. Då tar de bort e-et och sätter dit en sån istället. Jaj. Så det blir, uttalet på den här är re. Re. Men vi ska ha lite tonande så här. Re. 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 Så jag gör det lite sådär. Men det betyder jag har. Du har. Då säger man tya. Tya. Och s-et uttalas inte. Och u-et blir som en blandning mellan u och i. Så det blir tya. Tya. Och sen ska man helst inte ha något mellanrum emellan. Så man säger inte tya utan tya. På tredje personen så heter det bara a. Den uttalas ju exakt likadant som på du. Men när man skriver den så skriver man utan s. Så han har heter illa. Hon har ella. Och man har onna. Så det blir illa. Ella. Onna. På vi-formen måste man också tänka till lite extra när det börjar på vokal. Vanligtvis, om man bara säger vi så uttalas den här som no. Och den uttalas vo. Man säger inte s-et. Men om man har ett verb som börjar på vokal så blir det, då binder man ihop här med som ett z. För att få ett bättre flyt när man säger det. Så då säger man alltså nous avons. Nous avons. Så uttalet blir nous avons. Nous avons. Och det är jätteviktigt att ni säger ett z. Ett tonande z där så det blir z. Därför om jag skulle säga ett helt vanligt s och säga nous avons, då blir det ett helt annat verb. Då blir det vi vet istället för vi har. Så att det skiljer alltså nous avons, nous avons. Så därför är det jätteviktigt att ni har ett z-ljud där. Samma sak här. Ni binder ihop så det blir vous avez. Det blir vous avez. Vous avez. Säger ni utan tonande s så blir det vous savez. Och då betyder det ni vet. Vous savez. Så sa jag i början att alla börjar på ett a utom en. Så den här börjar på a. A, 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 A. Då är det alltså den enda som inte börjar på A kommer alltså sist. För att komma ihåg det så brukar jag säga så här. Har ont. Man har ont. Eller hur? Så därför är sista formen ont. Alltså O-N-T. Alla har börjar på A utom den sista så man har ont. Här binder ni också ihop. Och här är det också jätteviktigt att ni säger Z. Så det blir ils ont. Ils ont. För säger ni med S, då blir det är istället. De är. Okej, det här uttalas ils ont. Och den här ils ont. Nasaler på slutet. Och alla
de här betyder alltså jag har, du har, han har, hon har, man har, vi har, ni har och de har. Och eftersom ni nu har skrivit upp det här i spalter så att det står franska på ena sidan och svenska på andra, så kan ni nu en liten stund först träna så att ni kan det från franska till svenska och sen från svenska till franska.